har ja, väldigt skitigt hår idag, men det passar faktiskt väldigt bra för att eh, jag tror att om jag eh, pallar så ska jag spela in en till video idag där jag ska testa en ny eh, hårprodukt som precis har kommit ut på marknaden. Som jag tyckte lät väldigt spännande. Vi får se hur det går med den videon. Eh, hej och välkommen till en ny video! Jag heter Monica för dig som är ny här och eh, jag bor här i Umeå och gör videor eh, med mig och tillsammans med min familj och ja, våra hundar och sådär. Eh, jag tänkte att jag skulle göra en liten uppdatering för att eh, jag har zoomat ut en hel del och jag tror att du som brukar följa mig eh, kanske, eller jag vet att en del har undrat lite grann hur det är och hur det går och så vidare. Och, ja, eh, och för dig som är helt ny här så kan jag berätta att förra året den 8 juni så blev jag diagnostiserad med bröstcancer och jag har då opererats och eh, gått igenom behandlingar för just det här. Och eh, allting har gått ganska bra. Jag har fortfarande inte fått veta om jag är cancerfri. Det man sa till mig då, och jag var lite osäker på om jag hörde det här rätt, men... Jag har frågat Patrik för han var ju med på väldigt många av de här behandlingarna och han hörde också det här så att de måste ha sagt fel till mig eller ändrat i rutinerna på något sätt eller så. Men det man sa det var att jag skulle komma tillbaka efter tre månader och göra en efterkontroll då för att se om, om jag hade kvar någon, någon, någon cancer eller inte. Det, tiden gick och, och så vidare, men jag hörde ingenting, så jag skrev tillbaka till dem och eh, undrade helt enkelt. Och, eh, det var aldrig några tre månader, så de, de måste ha sagt fel till mig, utan eh, det var efter ett år. Så jag har en tid nu i juni, som är precis eh, ett år då, efter jag fick diagnosen så att då får jag veta helt enkelt. Och det här har ju naturligtvis varit ganska påfrestande att gå omkring och undra hur har det gått? Och sen har det ju, du som har hängt med under den här historien, vet att det tillstötte komplikationer att jag fick att jag blev väldigt röd och svullen liksom i operationsområdet och så vidare. Och Jag fick lite panik där, eller jag fick ganska mycket panik och kontaktade neuro, neurologen här i Umeå. Jag har ju en diagnos som heter CRPS, det är en smärtdiagnos, vilket gör att att nerverna blir överaktiva och det såg ut som att det var det som hade hänt i mitt bröst, i mitt operationsområde. Och jag fick ju medicin för det här och den här medicinen den funkade inte. Jag fick kraftiga biverkningar och var tvungen att sluta med den. Men jag såg liksom ingen större förbättring ändå. Oavsett så... Det som, har, det som har hänt det är ju då att jag har ju då en aktiv CRPS sen dess, då, sen ett år tillbaka i, i operationsområdet här och det går, går inte till sig. Och det tar på mig väldigt, väldigt hårt, det tar, alltså jag tar stryk av det. För det är väldigt smärtsamt och det är, ja det är ju svullet och rött och, och ont hela tiden. Plus att jag har liksom all, alla, all annan problematik också i kroppen. Så att, och så sen den här, då, den här, oros, den här orosbiten, att, att inte veta, att man inte vet hur, hur har det gått egentligen. Jag tycker att jag har hållit mig på en väldigt bra nivå ändå, liksom rent så här psykiskt. Så att jag har klarat det ganska bra tycker jag. Men eh, jag, det, det, är ju, det, det är ju bara så att det, är, det har varit tufft och det är fortfarande ganska tufft. Så därav så har jag zoomat ut en hel del. Eh, jag är inte så säker på att det är någon som, som kanske är nämnvärt eh, jag har, har tänkt på det så himla mycket, men eh, för, för min del så, så eh, känns det väldigt tråkigt att jag liksom inte, för att jag vill så gärna göra en video och jag vill så gärna engagera mig i alla andra som gör videor. Och jag vill så gärna liksom, jag vill, jag vill också vara med och leka. Men ja, och så då blir det inte riktigt så, så blir jag lite ledsen utav det. Men, ja, det är som det är. Och på det stora hela så går det ändå väldigt bra och det känns väldigt roligt att vi har jag och Patrik har startat det här nya projektet nu med våran karamellkokning som är så himla himla roligt och det är så kul att det är så många som har köpt karameller utan att vi ens har börjat. Vi har knappt vi startar upp allt det här och vi hinner liksom inte baka karameller och så de, de bara tar slut hela tiden. Så det är jättejätteroligt. Vi är ju fortfarande nybörjare. Vi har mycket att lära. Så vi är ju liksom inte fullärda på något sätt. Men Eh, det som har hänt nu, eh, bara de eh, senaste dagarna här, är att jag har verkligen kommit på nyckeln hur jag ska förpacka och hur jag ska eh, förvara de här karamellerna på bästa sätt. För att de, de är rätt nyckfulla och de, <laughs> ja, de, de vill bestämma ganska mycket sådär. Men, eh, Ja, jag tror att jag, jag har kommit på att, att tala om för dem att det är, det är jag som är chefen <går> Så de verkar lida och, och ja, än så länge så går det ganska, det, eller det går bra, så peppar, peppar. Jag tror att jag kommer på nyckeln till hur, hur, hur vi ska göra. Ja, så det, det är väldigt roligt och, och jag känner liksom, jag, jag har ju eh, brottats en, en hel del genom åren med, med eh, panikångest och sådär, och det har inte jag haft någonting eh, på, ja, det är väldigt länge sedan jag hade det nu. Kan det vara eh, i början där, för ett år sedan, då jag fick min diagnos och sådär, att eh, jag tror det, det är inte helt lätt att minnas, men det är väldigt länge sedan. Så det känns också väldigt positivt. Och sen, sen är jag också så otroligt tacksam och glad för alla som, eh, som hör av sig och frågar och, och, och bryr sig. Det är, så, det är så otroligt, otroligt fint. Och det är ju också det fina med att ha en sån här kanal och eh, Ja, att man kan ses liksom över, eh, över eh, sociala medier så här, eh, utan att nödvändigtvis eh, ses. Så det, det känns eh, väldigt, väldigt trevligt. Ja, och sen har det ju också varit en hel del att ta hand om lilla Perillan. Det är ju super, super roligt och jag tror faktiskt att hon är en stor del i varför jag ändå på det stora hela mår ganska bra, för att hon är väldigt glädje. Det är ju båda våra hundar, men det är ju speciellt med en valp. Det, det vet ju alla som har eh, hundar att det, det, ja, man måste ju ta hand om dem på ett helt annat sätt än en, än en vuxen hund. Ja. Och nu börjar det ju bli vår här så det känns otroligt roligt och det känns som att man har mycket framför sig och jag hoppas verkligen att det kan fortsätta så att, liksom att läget bara är stabilt och att det liksom inte kommer några mer överraskningar här. För ja, det tycker väl jag att jag förtjänar att jag kan och ha det lite sömnlöst och kan få hitta på roliga saker istället för att ägna så mycket tid och energi åt, åt sånt här. Men jag är ju också väldigt, väldigt tacksam att det har gått så bra hittills. Och så Får bara alla hjälpas åt och, och hålla tummarna till. Jag tror att det är den 9 juni som jag har min återbesökstid. Och nummer 9 är ju min absoluta tursiffra så att Ja, jag hoppas verkligen jag hoppas mycket på det. Ja, det var en liten uppdatering från mig i alla fall och lite surr sådär. Jag ska göra den här hårvideon nu så vi får väl se när jag postar den också. Jag hoppas mycket på den där hårprodukten. Har det så bra nu så hörs vi senare. Kram på dig! Hejdå!